Nu är vi inne i mitten på februari och folk har skrikit efter Lilas V86 rader här nu. Man väntar på den riktigt stora vinsten och den kommer nu. Vi ska köra igång nu nämligen här igen. Välkommen hem Lila, du har varit i Thailand och lite grann och studerat kusar och lite av varje där. Och... Det är inte så mycket, men faktum är att jag har suttit varje lördag nere i Thailand och sett på V75 direkt. Det har du. Det finns ett ställe i det jag var där. Det är många ställen för sig som kör det genom genom dator och sånt. Och där får in. Så de kör V75 direkt. Jag har faktiskt suttit där nere och spelat V75 faktiskt. Men jag köpte in mig på system då bara lite grann och knäppade skoj. Ah, okej. Okay. De skriker efter ditt system i butiken? Ja, det var lite roligt när man kom hem där och de frågade i affären eller i kiosken här nere där jag inte har varit på ett tag då att vi skulle dels att vi skulle spela in tv och dels att vi skulle lämna in system igen. Ja. Det är några som var för fett i höstas som sagt och gick det ganska bra. Ja. Vi gick inte med förlust i alla fall. Nej, jag tror inte att de spelade vi 10 gånger i höstas så tror jag att summa summarum så har vi inte förlorat ett öre. Nej. Men och jag säger att det finns inte ett öre kvar heller så att det liksom jämnar ut sig. Ja, det blir ju så. Och nu ska vi äntligen komma igång då. Igen. Ja, det ska vi. Var är vi nu? Nu är vi fortfarande nu är Solvalla igen här. Ja då. Det är har du tittat på dagens omgång? Är den svår eller? Ja, den ser väl det är ju en del det är lite grann så som det är på som vi tittade nu förra veckan va. Ja, då var det en vinnare, jag tror 5 miljoner. Ja. Och vi åt till 6 och det är så sagt att det svåra med den, får du in 8 rätt så behöver det inte vara så mycket skrälla för att tänka att ett eller två lopp skräller till lite grann och så är det uppe ett par hundratusen ändå. Ja. Så det är som sagt vara svårt. Så titta, det behöver inte vara så mycket egentligen för att om du har lite tur på rätt ställe. Ja. Vi har ju varit med där. Vi har varit uppe och nosat flera gånger. Vi har ju varit lite rätt. Om vi tittar nu på avdelning 1 här, Lilla, så är det 6 hästar. Ja, det var inte mycket. Nej, det är tunt det. Och det är väl ett ganska jämnt lopp. Det är väl 4 hästar som jag ser som sticker ut lite mer än. Vi ser om vi tar då Stefan Melander, nummer 1 där. Men den har varit en liten besvikelse för honom. Det har inte gått riktigt så bra som han tog den nästan och... Ja, sist då det med, fick jag i fritt sist, men det har varit lite grann sådär. Sen har vi nummer 2, nummer 3 och nummer 6 då, som jag tror det står mellan. Och jag har faktiskt valt att spika här. Oj! Häst nummer 3, Turbokedja, kommer nog bli favorit också då. Det är alltså en typisk vinterhäst, toppform. Då får du berätta om den kusken där. Ja, Leif Vitasp, det är ju en känd kuskfamilj. Som han har mycket bra. Han är ju från här uppe från Rättvik eller någonstans upp igenom här en sån och ska vi se om jag säger fel här nu. Han är ju släktingar till även Frick. Ja, det är lite blandat. Det är en stor hästfamilj. De är inom samma stuteri. Och då har du den Turbokedja typiskt en vinterhäst. Den kommer troligtvis ta ledningen mot spets och där är han hästen att slå va. För att nämna de andra två som jag sa, häst nummer 6. Den var 2 sist bakom 3:an. Och häst nummer 2 som jag tror är den som kommer utmana 3:an då i det här loppet. Det är ingen startraket. Så därför så får han göra, alltså det är fördel nummer 3 där va. Den kommer bli efter i starten nummer 2. Sen har den en stark spurt, men jag tror att kommer han till ledningen någorlunda lätt och får köra i sitt tempo så är det spets och slut. Mm. Nummer 3. Nummer 3. Går ut hårt. 2:an. Andra loppet. Det ser det lite. Det kommer det också bli en favorit. Nummer 5. Kommer troligtvis bli ganska stor favorit här. Med Stefan Melander. New York US där. Men jag garderar upp här lite grann. För jag har en liten känsla av att det finns lite andra roliga hästar här som är bra. Men jag tror att 1 och 5 är väl de hästarna som är bäst. Kontio och Stefan Melander här va. Mm. Och nackdelen med 5:an där, som du kanske ser i tidningen, så står det 1-1-0. Alltså han har vunnit 2 på raken. Ja. Men sist var det 0. Och det är lite oroväckande för han var dålig sist. Och då är formen på väg ner, är formen på väg, ja.
lite grann åt det hållet, va? Det är därför, hade han gjort ett bättre lopp sist så kanske han hade, det kanske hade varit en bra speaker. Va? Mm. Men det var lite tveksamt sist. Och ettan, som sagt, vad som är en av de tuffaste emot, det är chansen stor att han tar spets. Och det är alltså ett spetsbud, det är det ifrån då. Och spets, som sagt, det är alltid bra att ligga först i denna förståelsen. Mm. Sen har jag tagit med nummer 7. Hauksdagen. Min skrällkurs, det är riktigt ett långskott liksom. Men den hästen där är liksom, den är ofta bland de, jag tror att jag läste någonstans att 4 gånger av 6 har de varit bland de 3. Så det är en bra platshäst, den är med där framme hela tiden för att den svårt att sticka nosen först. Va? Och sen har vi med 9 och 11, så 1, 5, 7, 9, 11. 1, 5, 7, 9. Och 9, 11 är då att 9 är lite grann sån där varannan daghäst. Har ett stort kunnande men är inte att lita på. 11 är en stark rackare som är, alltså vad ska man säga, de anser att den är hemskt duktig för klassen, som man säger så. Går den i sitt normala kunnande så kan den vara lite överlägsen i den klassen. För det är ju att den är rätt låg klass, de går det alla. Hästar som inte smugger in så mycket pengar. Men jag väljer som sagt att ta med 5 hästar. Okej. 1, 5, 7, 9, 11. Tredje avdelningen? Tredje avdelningen kommer det nog bli en ganska stor favorit, jag tror det är häst nummer 5. Jag tror att skrällen uteblir. Ja, jag tror att det skräller det. Okay. För det är ett storlopp. Ja. Jag vet att de kommer spela mycket på häst nummer 5 kommer bli... Obermorsö. Ja. Han galopperade sist, men det var tack vare att det var ett voltstart. Och nu är det auto. Auto är ofta att... Ofta är det så att om någon hästar som är vana vid auto har svårt för volt. Mm. Men det är lättare att gå tvärtom. Kan du volt så är det lättare att gå med... Springa på bakom bilen, för det är man ju igång redan när man startar. Det så. Vi pratade om det en gång. Är det mindre risk för galopp? Ja, generellt sett så tror jag det är mindre. När det är autostart? Ja, det vill jag sticka ut hakan med och säga. Ja. För att ibland ser man också när det är lärlingar och lite mer orutinerade kuskar som är när det är dubbla volter och sånt här. Mm. Så kan det bli rörigt och det är ofta galopp till höger och vänster. Ja. Jag tror att det är lättare att hålla hästen lugn när han går bakom en bil liksom. Vilka tror du skräller här? Eller vem tror du skräller här? Jag har tagit med 6 hästar här. Och de, om man säger så här då, de hästarna som jag tror mest på här, va? Och det är ju tvärtom för en del hästar. Nummer 4 kommer bli rätt så mycket betrodd. Han är precis tvärtom nummer 5 där. Det är första gången han går bilstart. Men det tror jag inte ska vara något bekymmer för honom, va? Och han har bara blivit bättre och bättre än den hästen här. Princess Pellini där med Untersteiner. Sen har det även Jorma Kontio nummer 1 som också är en duktig häst. Men då han är med i alla loppen här. Ja, Jorma kör mycket bra hästar här. Och han är ju som sagt, han vann ju på Solvalla förra året, championatet. Mm. Mm. Det innebär att han vann mest lopp utav alla. Och sen tror jag den bästa på bakspår det är nummer 10, 9 points Ariel, som är riktigt stark och hans största chans är väl om det blir bra tempo på loppet. Men det är alltid så när du startar bakifrån, va? Går det fort där fram och de får draghjälp bakifrån, då är det ofta lättare att komma och slå dem på slutet. Va? Mm. Sen i och med att det är ett storlopp och i och med att det brukar skrälla, det som jag anser ibland. Så jag har tagit med 2 riktiga skrällar. Jag har tagit med på våra, lite grann på kuskar, och 7-8. På Kenneth och på Björn. Och speciellt Björns häst är nummer 8. Är det snack om skoryck. Så om de rycker skorna på den kan det vara en jättekaramell. Mm. Hur många har du tagit med 1, 4, 5, 7, 8, 10. 6 hästar. 1, 4, 5. 7, 8, 10. Och det är skrällarna då är ju 7-8 där, va? Ja, okej. Okay. Ordentligt. Vi går på 4 direkt. Vi går på 4. 15 hästar här. 15 hästar. Stallet blir tomt. Ja, och 9 hästar står ju på 21-40. Och resterande, så, som du ser där, det är ett lite grövre streck där i tidningen där, va? Ja, ja. Det står på 20 meters tillägg. Alltså lite grann bakom. Och här är det väl... Vad är det här? Vilka hästar tror jag de mest
Den kommer nog stå mellan 1-4-7-12. Nej, 1-4-7-12 som är mest betrodda då, va? Men då ska jag försöka ge min... Jag har nämligen spikat här, häst nummer 7. Jaha, det måste du förklara. Anledningen till detta är att häst nummer 4... gånger utav 4 så har han galopperat i snäva spår. Och det är ju... Detta är ju voltstart nu då. Så att 4 av 5 är ju lite mer snäva spår. Har de lätt för att galoppera så är det inget bra spår för en häst då. Med just 4 av 5. Och den går ju i fjärde spår där. Så att den är lite osäker på eventuellt om den kommer klara det. Det är min uppfattning här då. Och sen ettan tror jag inte är så snabb ut. Så det är vilket läge han får det. Men 7:an är relativt snabb ut och Jorma som kusk, det är mycket, mycket duktig kusk. Så det är fördel honom, anser jag. Jag tror ju att den sitter i ledningen relativt snabbt. 6:an är lite halvsnabb ut också, kan vara lite farlig där. Jag tror han släpper till Jorma i sådana fall. 4:an är jag inte rädd för, han måste gå lugnt från början för att kunna undvika galoppen. Och sen då har du nummer 12 då, han står som sagt var 20 meter tillägg. Och han är... det är hans nackdel om man säger så. Att han, på läget, på spåret, så chansar jag att spika. Som sagt, var kusken är det ingen fel på. Det är ju en av de bästa. Och hästen är relativt snabb ut. De tror i stallet att de skulle inte bli överraskade om man tar ledningen. Det står några Savic här som statistikvinnare. Jaha, ja. Så vi kan... Få tacka för det då. Ja. För sista man så var du med Jorma Conti också. Va? Ja. Och det var på Solvalla också. Ja. Så då blir det spik nummer 7 där. Så tar vi femman. Vad har vi här? Har vi ett lärlingslopp? Ja, det har vi pratat om. Ja, det är också så som vi pratar om ibland. Det kan köra ihop lite grann. Men här autostarter kan vara lite lugnare då? Ja, då är det lite lugnare när det gäller dem, va? Men det är också att de kör ju lite tuffare. De är lite orutiga och de vill gärna vinna. Och de vill gärna... Det finns ju en massa jätteduktiga killar. Men ibland kan det vara... Det blir körning, va? De är inte rädda för det. Men vad ska jag säga här? Jo, jag har faktiskt stuckit ut hakarna med att spika i lärlingsloppet. Nummer 1, Disney Toma. Det var väldigt... Anledningen är... Den är startsnabb. Den har vunnit innan. I rikstotolopp. Och rikstotolopp betyder då typ V86, V75. Alltså den bästa hästarna med. Och det var över kort distans också. Och formen enligt stallet på väg upp. Startsnabb på han ska göra detta. Och de bästa hästarna emot, som jag ser det i det här loppet, har alla bakspår. Det ska eventuellt vara 3:an i sådana fall. Phil Knight med Mattias Ljuse. Som jag tror är den bästa hästen emot framför. Annars skulle man gardera upp här. Så skulle jag då ta med 9, 10, 11, 12. Det är, så. Det är de som är emot. Men på läget och i och med att han är startsnabb. Fördel honom. Det är kort distans. Vi spikar. Okej. Spik vi nummer 1. 6:an. 6:an. Ja, då har vi ett sånt lite svårare lopp. Jag vet att jag har läst lite grann att det är många som tar med en hel del hästar här. För här tror jag är ett ganska svårbenat lopp. Det är ett getingbo. Ja. Här tror jag... 3:an. Totalt överlägsen som det står här sist. Oerhört imponerande i sista starten. Lunatic Face, ja. Sen har vi det är också en av mina lite skrällkuskar, Roger Malmqvist, som kör en Let's Try som att ta med. Fara för den, det är inte alls dum häst, men det är spåret emot lite grann. Han kan ha lite svårt för också snäva spår där. Och det är ju spår 4 som sagt igen här då. Och det är för det är voltstart. Ja, vilka har du tagit med? Sen har jag med även nummer 7 då. Bra spår. Och de tror också att hästen kommer gå framåt sen senaste starten. Och enligt tidningen här så tippas den här. Det är ett öppet lopp här. Men jag tror att det är jättemycket. Men det är väl de hästarna jag vill
lite grann på från framspår. Det kommer även så har du Björn Goop nummer 2 där också, men som jag tar med det är 3-4-7 från första spår. Sen har jag även med 2 hästar från bakspår. Och det är 11 och 14. Och 11:an vad ska man säga, bra form. Vass avslutare. Och 14 springspår på tillägg. Barfot eventuellt som en liten fidus där då att så att de är 5 nästa 3 4 7 11 14. Okej, nu går vi in på dubbeln. Nu går vi in på dubbeln och det är ju alltid som sagt var tuffast svåra lopp. Mm. Och här är med. Nu har vi som sagt var jag försöker motivera hur och varför jag tänker och vad jag gör liksom här va. Och här har du ett par riktigt bra hästar här. Men kanske de 2 bästa hästarna i loppet är nog 9 och 12, kanske så säger jag här. 9 har ju fått ett lite sämre spår då som sagt var, för det är som sagt var kort, 16:40. Och 12:an skulle man enligt stallet köra att man skulle alltså köra avvaktande med hästen och sätta skor på honom. För att de ska ge ett snällt lopp som man säger. Mm. Det är väl annat i kikan där då. För det är något lopp längre fram som de har satsat på då. Okej. Okay. Så att de skulle... Den har varit grym sist. Den 12:an. Och den 9:an också har varit riktigt duktig. Men den har som sagt var spår 9 är ju inte så bra. Så att jag har faktiskt... Jag tog 6:an. Erik Adelsson. Motivated Hanover. Var duktig efter galopp sist. Och rätt ny tror jag hos Stigo. Och det var nog debuten sist tror jag, om inte jag är helt fel ute. Och nu är det Erik som kör då. Och jag tror han får övertag ganska tidigt. Mm. Och då är det hästen att slå. Och sen, vi har med 2 hästar i det här loppet. Och i och med att jag chansar lite att ta bort 9-12 så tar jag 1:an som en liten fidus där. Bra läge, 16:40. Relativt snabb ut, kan få ett smygläge därifrån. Mm. För spår 1 är som säger, det är ändå spår 1. Även om man inte får ledningen så kanske han kommer precis i vinnarhålet som man säger. Alltså bakom den som leder. Och får man då en lucka på upploppet så är det ultimata. Går närmsta vägen vid sargen, får spara, kommer upp på upploppet, luckan kommer. Därför kallas det vinnarhålet då. Mm. Så jag har chansat lite grann på 1 och 6. Men för de som har med fler hästar då, så absolut 9 och 12 var det riktigt bra hästar. Okej. Okay. 8:an. 8:an. Här kommer troligtvis nummer 2. Twigs Tiffany. Blir stor favorit. Många tror på den. Många har den som spik. Och jag tror väl att relativt. Den är kanske bäst. Men för oss går jag till dig lite grann så jag har tagit bort den. Jag har tagit 3 andra hästar. Jag har tagit med Abborren. Nummer 1. Hugger styrka i den hästen. Ja. Och den kommer bli över som man säger från start. Den kommer inte vara med i startskjutsningen. Utan den kommer den bara ut och få en lämplig löpning. Så är den urstark till slut. Och går då fort där framme. Så är den livsfarlig. Sen har du 2 stycken kanoner, eventuellt 8 och 10 som har tagit med 1, 8 och 10 har spelat den här. Och 10:an exempelvis, sist hade skor, kommer nog gå barfota nu, om han går barfota nu, som jag chansar på att han kommer göra. Och då är det åtminstone en växel till och det är en klass till bättre hästar. Då kommer den överraska till då. Sen har du likadant 8:an. Som familjen Goop hade sagt sist, det är en ny häst hos Gooparna. Och de var överraskade så bra den var sist. Mm. Och helläcker tyckte de att den var. Och vet inte liksom, den var bättre än vad de trodde sist och hur bra den är då egentligen. Mm. Så 1, 8, 10. Och hur ser dubbeln ut då? Jag har chansat då att jag har tagit bort 1:an i sista. Så jag tar 1-6 i första, 8-10 andra. 30 kronor. Mm. Så det blir 120 kronor för dubben. Och övrigt? Och övrigt är det då 900 order. Ja,
221 kronor. Mm. Så får vi hoppas att gå lite åt det hållet. Nu får vi också säga så, Lilla, att kolla tidningar och sånt där med strykningar. Ja, och, sagt, så har man detta som grund. Ja, och sen måste man ju ibland när man gör ett mindre system chansa lite grann bort. Jag tror att favoriten kanske inte vinner det här, va? Och istället för att de är sju östar då, och favoriterna med, så kanske man bara ha åt de här fem, ta bort de två favoriterna då. Mm. Och så köper de om du tror det skräller. För att det är lite hållet i magkänsla ibland. Att, det kanske bara är så att han tar ledningen och sen är det ingen som kan köra mot han, så är det klart. Mm. Men ja, det är mitt resonemang varför. Jag tror bara att jag chansar lite där. Så är det. Så gör vi. Chansar för att vinna. Så att se upp på tidningen imorgon och men ta detta som bas, Lilla raden. Så ses vi nästa vecka. Det blir bra det här. Ja, det. En person som ändrar din tid. Det är snabba och precis.